Sanningen om skilsmässan mellan Maria Wetterstrand och ex-maken, avslöjandet. Maria Wetterstrand är aktuell i förrädarna, men hon bär på en tung sorg. Hon var ett stort namn inom den svenska politiken fram till och med 2011. Vad gör Maria Wetterstrand idag? Idag är Maria Wetterstrand aktuell i det psykologiska spelet Förrädarna, vars andra säsong är i full rullning. När hon avgick från posten som språkrör i Miljöpartiet valde hon att byta bana helt. Idag jobbar Maria som vd för företaget Milton Europe i Bryssel. Däremot har hon inte helt släppt arbetet för klimatet. Maria är fortsatt aktuell i kampen genom sitt jobb som hållbarhetskonsult, något hon berättar mer om på sin egen hemsida. Maria Wetterstrands familj. Den 51-åriga före detta politikern har sonen Elias som föddes 2004 och dottern Linnea, född 2007. Bägge barnen fick hon tillsammans med sin ex-make Ville Niinistö. Är namnet bekant? Det är inte så konstigt. Ville är nämligen också en storspelare inom politiken. Han var nämligen Finlands tidigare miljöminister, en post han lämnade 2012. Samma år gick även Maria och Ville skilda vägar. Det är tungt, har Ville sagt till finska Iltalehti och tillade. Vi har dock kommit överens om en lösning tillsammans, sida vid sida, och har sökt efter den bästa lösningen för barnen.